Välkommen till en ny video. Titta på mig, jag är riktigt kul, bra, normal, väl en i tines dag. Jag vill ha normal. Jag gissar att det är normal svårighetsgrad då. Oj. Och nu spricker hela tvn och håller på. Åh nej. Gud vad jag är arg. Åh nej, han sätter upp laser på hela butiken. Det här är inte alls bra. Det är inte bra, hörru. Nu ska vi oj, vi ska prata med han. Och jag vet hur obbis går till. Man ska hoppa på de här och så ska man hoppa över spilld ketchup. Och så ska man gå igenom ventilationer. Och så kommer man till andra sidan världen. Det är exakt det man gör i obbis. Hittat en sån där av 10, så vi måste ha ögonen öppna. Åh, jag hittar en till. Mina vänner. Åh, vad kommer att hända? Jag gissar att Vad gör du? Åh gud. Vad hände? Med honom. Och så somnar han igen. Gäller att vi inte ramlar ner just nu. För då är vi fast i hans advokats mjukafjong. Okej, ni ser säkert bättre än vad jag gör, men men ni kanske säger till om det var något där nere. Ni behöver inte göra det, för den här videon kommer ut om en månad. Den är inte live. Jag stängde dörren och jag kom ut. Yay! Oh yeah, jag är bäst i världen. Yeah. Oh, wow. Och herregud, jag var säkert typ otroligt tyst. Och så i typ en halv minut. Och så bara dör jag. Och det är det som jag dör av. Ja, det är inga många skumma saker som händer i Obbis fantastiska värld. Men jag ska plocka på sån här. För jag har spelat det här förut en gång. Men inte på video. För Roblox är också mitt intresse. Ni kanske inte visste det, men jag spelar Roblox varje dag typ. Men ja, så är det. Jag spelade den här förut. Då plockar man inte på sig såna här. Men alltså nu plockar jag på mig ordentligt många saker. Försvann ner i bollhavet. Yeah! Wow! Här är lite kaniner och apor och bläckfiskar och arga apor och drakar och noshörningar och bläckfiskar och kaniner och noshörningar och apor och arga apor menar jag. Och nalle. Och nabbsalibä.
Okej, kan jag sluta skina? Tack. Tack så mycket. Tack, tack, tack. Så mycket. Oh, här är lite mat. Det är 5 sekunders regel, vet ni kanske. Men den där maten kanske har stått där i 4000 år, vem vet. Okej, bananerna sprutar ut. Jag tror inte. Nej, exakt. De där ananasarna gör inte det. Och du är tyst så. Oh, labyrint. Men det som är bra här, det är att jag kan. Oh. Jag fuskar lite. Det kan man göra. Var det bara en i labyrinten? Jag tror det. Jag ska leta igenom hela labyrinten. Ja, jag tror det bara var en. Men så där, då kan vi zooma in igen. Vi behöver inte ha så där utzoomat. Det är inte så kul. Oh! Okej, jag spånar igen och nu har jag med mig skills i fickan. Okej, kolla här vilka skills jag har med i fickan. Jag ljuger absolut inte för er, utan titta. Så, ser ni vad fina skills. Jag gjorde till och med 360 med kameran. Det var perfekt. Ser ni vilka skills jag har? Jag bara hoppar igenom allt det här. Ser ni hur bra jag är? Ser ni? Jag sa ju att jag hade med mig skills i fickan. Jag hade med det i min andra ficka också. Åh oh, nej, det där, det struntar jag i. Nu verkar det som att jag kör speedrun här, men det gör jag inte. Det är bara att jag har mycket skills. Sådär. Ni ser hur mycket skills var det. Ska jag ha lite mer? Jag har lite mer skills i fickan, tror jag. Ja, jag har väldigt mycket skills kvar i fickan, faktiskt. Jag har väldigt, väldigt, väldigt mycket skills i bakfickan. Okej, nu tog det slut. Eller, jag skojar bara, det tog inte slut alls. Det tog inte alls slut med skills. Jag trodde det, men jag hade fel. Så. Titta vilka skills jag bara springer igenom allt där. Alltså mina skills, de räcker väldigt långt. För kolla bara på när jag hoppar igenom allt det där. Åh nej, nu tog mina skills slut. Då får jag i alla fall ladda upp dem här i spelet. Way, jag hittade en till. Då är jag 18 av 25. Nej, jag vill ut. Nu har jag mer skills, känner jag, på just den här nivån. Okej, jag behövde blinka lite i verkligheten om ni undrar varför det tog slut lite där. Men ja, jag kan springa och jag kan hoppa och jag kan dansa. Och det är inte det jag fokuserar på, utan jag måste ha skills i bakfickan. Jag måste göra av mig med alla de skillsen på något sätt. Där borta ser jag en dörr. Där borta ser jag en dörr. Way, nu hoppar absolut normalt att man står i luften och sen teleporteras man igenom den. Och vad hände där? Vad står det på den här skylten? Respyx. Ni kanske kan olika språk, men jag kan inte olika språk så jättebra, så jag fattar inte vad det där är. Men
Eller så är det bara något de har lagt till i spelet. Och som vanligt så ska vi testa på alla saker här. Vi kan göra oss jättearga och jätteglada. Titta vad glad jag är. Yay. Jag ser glad ut i alla fall. Men titta, nu är jag världens argaste. Han blir tagen av polisen. Stackarn, jag ska rädda dig. Även fast han jagar mig, din dumma person. Vi ska kolla här. Vi testar att ta YouTube varianten av alla de här. Och de här kan man såklart gå i luften med. Vänta, det här var intressant. Om vi går ner lite. Så är det massa såna här grejer. Vänta, vilka är det här då? Undrar jag. Vilka är det här? Vilka är det här? Det är personer här. Nej men hallå. Hallå. Jag är jättearg. Titta vad kul jag har. Jag är jättearg. Okej, ska vi gå ner här och se vad de här grejerna är för någonting. Titta, jag har gjort ett helt block av såna där. Men titta här nere. Alltså hur, vad... Alltså jag undrar, vad är det här? Det är massa skyltar och så med, och det är massa konstiga rum. Men ja, tack för att ni tittar på video. Vi ses i nästa video. Exakt onda Ellis. Hejdå!